Hoppsan hejsan, det här ser ju inte så himla kul ut. 87,23% träff i textjämförelsen. Det här behöver jag ju kolla upp som lärare, så jag tar och klickar på den här röda pluppen för att komma vidare till analysen. Och här i översikten så ser jag att i stort sett hela sidan 1 och 2 är träffar med en annan text. Så det här behöver jag ju gräva djupare i. Och då brukar jag börja så här, att jag klickar här nere på textmatchning. Och då undrar jag ju lite vad det är för text som Emma har fått en träff på. Och ibland är det så att om jag bara scrollar lite här så kan jag hitta namn till exempel som gör att jag ser vilken students text det är träff på. Men sånt tur hade jag inte. Och då gör jag så här att jag går vidare till fliken källor. Och nu hade jag lite tur. För här ser jag att det är ett arbete inskickat från mitt eget lärosäte. Och i och med att det är mitt eget lärosäte så kan jag klicka här uppe på profil och välja att jag vill logga in. Så kommer jag snart att kunna få väldigt mycket mer information. Jag skriver lärosätets namn här. Väljer det och klickar att jag vill logga in på mitt lärosäte. Och så följer jag inloggningsproceduren. Och så går jag tillbaka där jag var tidigare. Jag klickar på textmatchning och jag klickar på källor. Och då får jag mer information. Då ser jag här vad filnamnet är på den texten som jag fick träff på. Och om jag vill så kan jag också klicka på prickarna här och välja att jag vill gå till den källan. Men jag behöver faktiskt inte göra det, för just nu så kommer jag ihåg någonting. Och det är att just Emma skickade ju sitt arbete till mig för handledning. Och det är ju jag själv som har skickat in det till urkund för att kolla inför handledningen. Så Emma fick alltså en träff på en tidigare version av samma text. Så den här är ju helt okej. Och sen kan jag klicka ner här för att se om hon har träff på någonting annat. Och då ser jag också att hon har 10% träff på Bertils dokument. Så det skulle jag ju kunna vilja kolla upp lite mera.